Jag är inte emot evolutionsteorin, tvärtom. Koranen antyder att en av Guds metoder i skapelsen är att låta vissa varelser utvecklas från andra. Vad vi däremot motsätter oss är när vissa ateister använder den nuvarande evolutionsteorin som en grund för sin ateism, det vill säga när de förnekar Guds roll i evolutionsprocessen. Sedan använder vissa ateism som en ursäkt för gruppsex, medan en uppriktig eftertanke kring fortplantningsorganen faktiskt är en form av tillbedjan och i sig motbevisar ateisternas påståenden. Darwins teori bygger på idén att enkla organismer gradvis utvecklade komplexa organ för att anpassa sig till sin miljö och överleva. Dessa egenskaper ärvdes sedan av deras avkomma och efterföljande generationer. Giraffen, till exempel, fick en lång hals för att nå föda högt uppe i träden, medan myrsloken utvecklade en lång nos för att komma åt myror i deras bon. På så sätt utvecklades livet från encelliga organismer till de mest komplexa varelser, inklusive människan. Men när man betraktar människans fortplantningsorgan kan man inte annat än förundras över Guds visdom. Det blir uppenbart att det måste finnas en vis skapare bakom detta. Inte en slump eller en självutveckling driven av överlevnadsbehov. Fortplantningsorganen är oerhört komplexa och känsliga, men samtidigt inte nödvändiga för individens överlevnad. En man kan överleva utan testiklar, till skillnad från utan lungor. Om vi för argumentets skull accepterar att andningssystemet och matsmältningssystemet utvecklades på grund av överlevnadsbehov, hur kan vi förklara fortplantningsorganens existens? De tjänar inte individens överlevnad utan artens fortlevnad. Kan slumpen verkligen ha sådan långsiktig visdom? Enligt Darwin är överlevnadsbehovet drivkraften bakom evolution. Men hur kan överlevnadsbehov skapa ett organ som inte har någon direkt koppling till individuell överlevnad? Det måste finnas en gudomlig inblandning i skapandet av detta fantastiska system, vars njutning knappt kan beskrivas med ord. Om man bortser från alla andra vetenskapliga bevis för Guds existens och bara betraktar mödomshinnan, finner man ett unikt bevis. Denna hinna har ingen funktion för överlevnad eller fortplantning. Dess enda syfte är att skilja på kvinnor som haft samlag och de som inte har det. Hur kan en blind slump ha förutsett att män skulle föredra orörd partner och därför skapat en sådan indikator? Visserligen gör en sann troende ingen skillnad mellan en oskuld och en icke-oskuld, utan bryr sig bara om personligheten. Men detta representerar ett upplyst fåtal, inte den instinktiva primitiva tillståndet som människan skapades i och som hon är menad att utvecklas bortom. Även om man hävdar att evolutionen sker genom naturligt urval, kvarstår problemet. Varför dog kvinnor utan mödomshinna ut? Enligt teorin om naturligt urval sker utdöende på grund av en organisms oförmåga att hantera livets omständigheter. Men mödomshinnan har ingen koppling till överlevnad. Idag föds bara omkring 0,03% kvinnor utan mödomshinna, vilket är betydligt lägre än andelen barn som föds med missbildade lemmar i USA. Prisad vare du, min Herre. Du har skapat och gjort det mästerligt. Det åligger varje skapad varelse att böja sig i ödmjuk vördnad inför din storhet.